Daniel Bäckström, en ny vecka väntar och det blir en speciell vecka den här gången med 3 matcher på 6 dagar. Hur förbereder man laget inför det? Egentligen inget revolutionerande så här nära inpå, utan istället så har vi haft en tanke nu egentligen sedan vi startade i januari om att sakta men säkert bygga en fitness i kombination med det vi vill göra rent spelmässigt. Och nu när vi kommer in i en tajt, som du säger, period med AIK, Täby, ÖSK, så är vi ju en aspekt då att vi ska vara redo för att spela de här matcherna. Det kommer inte vara så att alla... Vi kommer spela med samma lag de här 3 fighterna förstås. Vi kommer säkert byta några spelare när vi går in i Täby-matchen på torsdag. Men spelarna ska vara redo och är redo för att spela 3 matcher under en kort period om det är så att det behövs. Så att, det är ingenting som vi gör så här på kort sikt, utan mer så lutar vi oss tillbaka och tror på den stegen och den periodisering som vi haft i träning sedan vi egentligen startade sagt, säsongen började. Mm. Först ut är AIK imorgon här på Studan. Vad tänker du kring dem? Det är klart att AIK kommer från en match där man krossar Djurgården, i alla fall målmässigt, och det ger ju en boost. Att möta AIK är utöver det alltid liksom en utmaning, och det är klart att när vi kommer hit så fattar vi att det kommer bli en svår match. Mm. Samtidigt tycker jag att vi har gjort bra matcher mot Degerfors, mot ÖSK och mot Varberg nu senast. Framförallt utifrån att vi har kört i vårt anfallsspel. Vi har haft en spelutbyggnad som har varit i stort riktigt jäkla bra. Det kommer vi behöva göra bra imorgon också. Vi ska nyttja den grejen för att ta oss in på sista tredjedelen. Där måste vi också vara lite vassare, lite skarpare än vad vi varit framförallt här nu mot Varberg och mot ÖSK för att göra mål. Och sen så fattar man ju, om man kan sitt AIK, att den tyngden som Gnaget har med sina erfarna rutinerade spelare också, så har de ett fint facit på sina offensiva fastsituationer, så fattar vi att där måste vi också vara spot on imorgon. Så att en kombination av speluppbyggnad för att skapa målchans och sen så tajta framförallt i vårt eget straffområde. Mm. Om vi kikar på truppen, hur ser det ut i laget inför imorgon? Vi har Sam och Aron fortsatt borta. Det som utöver det är att Jamie, som har haft lite knäproblematik den sista 7-10 dagars perioden, inte är uttagningsbar än så länge. Jag hoppas att han kommer kunna vara under nästa vecka. I övrigt så är alla friska och fräscha, vilket känns skitbra. Vi vill ha det på det sättet, för vi behöver en konkurrenssituation, och det tycker jag också talar för att vi kan gå in i den här veckan som kommer nu med tajt matchande, där många är redo att fortsätta spela, men att vi också har många som står och verkligen bankar på dörren och vill in i laget, så att många kommer få möjlighet att visa upp sig här nu, och det tycker jag känns som en styrka. Tack så mycket, lycka till imorgon.